Då ska vi se. Vi har ett samhälle där 3/10 av befolkningen fick influensa och 5/6 av de som fick influensa blev sängliggande längre än en vecka. Och då är frågan hur stor andel av befolkningen motsvarar alltså de här som blev sängliggande. Och det är ju då att 5/6 av de som fick influensan, alltså 5/6 av 3/10, det är ju den andel av befolkningen som blev sängliggande en vecka. Så det jag måste göra då, det är att ta det första bråket, 3/10, och multiplicera med det andra, 5/6, sådär. Och då kan jag förkorta. 10 går att dela med 5 och det går 2 gånger. 5 går att dela med 5 och det går en gång. 3 går att dela med 3 och det går en gång. Och 6 går att dela med 3 och det går 2 gånger. Så det här blir 1 gånger 1 som är 1. 2 gånger 2 som är 4. Så svar. Det motsvarar en fjärdedel av befolkningen.